Jag har jobbat i min takt. Jag har ju djuren och gården att sköta i övrigt och vi har barn som ska skjutsas och sådär. Så jag har jobbat 3-4 timmar om dagen. Från det att jag går ut ifrån köksdörren tar det kanske 10 minuter tills jag är här nere med traktorn. Så jag har jobbat väldigt korta dagar. Så jag vet den ungefärliga volymen på varje stock. Så jag har också kunnat räkna ut en ungefärlig timpeng då. Beroende på hur man ser det, helt okej. Okay. Jag tror det kommer landa någonstans på 800-900 kronor i timmen. Anders Wilks heter jag. Vi är i Älekulla i södra delen av Västra Götaland. Inlandet där. Inte jättelångt ifrån gränsen till Halland. Inte jättelångt från gränsen till Småland heller. Jag har bott här sedan 2006 på gården, men det är min mammas hem. Så vi har en släktkoppling hit. Vi äger 28 hektar skog och ungefär 11-12 hektar betesmark. Vi har får och kor. Men även anker, höns. Och jag jobbar till vardags som en grönsaksodlare. Det är väl det min huvudsakliga inkomst. Men sen blir det även lite kött och virke då. Och det är virkesdelen som äntligen har kommit igång då. I och med det här uttaget. Att man börjar få en struktur och en tanke bakom. Att det här ska vara en del av min försörjning. 2019-2020 så gjorde jag en plockhuggning bara för att testa om jag vill vara självverksam då. Så gjorde jag ett liknande uttag, lite färre träd, jag tror det var runt 20-25 träd jag tog upp i ett annat bestånd. Inte med någon direkt kanske den någon plockhuggningsfilosofi bakom, för det hade jag inte lärt mig då. Utan jag ville bara testa. Liksom. Vi hade mycket grov skog och jag ville testa att ta ut lite själv och se vad det blev i slutändan. Då. Och det jag lärde mig framförallt på den huggningen var ju att det blev en rejäl sånt här upplägg. Och då hade jag också skrivit ett avtal att det skulle bli massaved. Och massavedhögen i jämförelse med den här timmerhögen har vi där borta. När jag hade huggt mina stora träd så hade jag den här massavedhögen som bestod av någon rotstock med lite röta i och 20-25 toppar. Och för att göra en leverans av det här så behöver jag ha 10 kubik så att det blir en stuv. Och det räckte ju ingenstans. Så då gick jag och gallrade i ett lövbestånd eller ett bestånd som skulle vara löv men hade mycket gran som hade växt in underifrån. Så det stod i min skogsbruksplan att jag borde rensa bort all gran, så det gjorde jag då. Så då var det den här typisk första gallring som man gjorde. Och jag la ju sjukt mycket mer tid på att få ihop de här 10 kubikmeterna för att nå en volym som inte skulle ge en straffavgift så att säga på för lite volym. Än vad jag hade gjort på timmerhuggningen. Och det var egentligen det som väckte mitt intresse liksom. Just det här förhållandet, hugga klent kontra hugga grovt. Det var egentligen det som var min startpunkt in i det jag nu kallar ett mer naturnära brukande som jag inte visste fanns då egentligen 2019, vintern 2019 till 2020 då. Att det blir så uppenbart hur mycket jobb det är på att få ihop lite virke när man hugger smått. Och så tänkte jag också att visst, jag går med motorsåg och gör detta manuellt. Men förhållandevis blir det förhållandevis mer jobb även för en maskin som gör det maskinellt. Varje stock ska ju ändå kapas, dras till och läggas i en hög och där ska sen skotas ut och så vidare. Så varje moment blir ju liksom väldigt svårt att få ett ekonomiskt värde i när det är sådana här småpinnar man hugger. Liksom. Så det är lite intressant att se. Liksom, denna högen är skräpet. Och här ligger det lite slarvigt uppslängt nu. För nu är ju min plan i år, när jag gör detta mer strukturerat, att det ska inte bli någon massaved. Det här är min eldningsved istället. Jag säljer ingen massaved när jag hugger timmer. Och när jag plockhugger. Då blir det timmer. Punkt. Det här, vi höll ju en kurs här 2022 på våren. I naturnära skogsbruk som Martin Jensen höll i. Och då hade vi detta skiftet som ett studieobjekt. Så då för att liksom få något praktiskt att titta på
så var detta skiftet bra, för jag har en bäck där nere, jag har en väg där, jag har en mosse där och så har jag en ungskog där. Så det blir ett skifte på 0,6 hektar. Så det blev väldigt avgränsat att titta på, och då kunde vi se lite på just de här, hur varierad en stor skog är. Hur olika grova träden är. När man tittar snabbt på en skog så kanske man bedömer den mer utifrån sin höjd. Istället för de olika grovlekarna i skogen. Då klavade jag hela beståndet. Så då gick jag och noterade, korsmätte varje stam. Och så tog fram ett genomsnitts brösthöjdsdiameter. Som Martin sen skickade in i ett program. Och så räknade han fram ungefärlig volym baserad på en genomsnittshöjd. Då kom vi fram till att 25% av virkesvolymen ligger i de 20 största träden. Vilket också då gav liksom ett incitament att mer ha ett individanpassat skogsbruk träd för träd, snarare än att se det här hela skiftet som en åtgärd. För det hade ju varit det andra alternativet. Det hade ju varit att kalavverka detta och hugga ner alla träden och börjat om enligt trakthyggesmodellen med en liten planta igen då, och sen röjning, gallring och slutavverkning om 70-80 år kanske. Det blev en bra instuderingsuppgift och ett bra exempel för mig att förhålla mig till. Att hugga 20 träd som självverksam, vilket jag är då, är ju också liksom överkomligt. Skulle jag hugga alla 230 träd som det stod på det här beståndet och gjort en slutavverkning manuellt, jag hade ju fixat det också. Men det är ju ett styvare arbete att göra på en vinter. Och jag tänkte mig väl och tänker mig fortfarande att lägga 1 till 2 veckor på att jobba i skogen. Och då vill jag helt enkelt få ut så mycket volym på den tiden som möjligt. Och spara så mycket träd i skogen som möjligt så att jag behåller min skogsmark då. För det är den andra delen som gäller för mig som skogsägare ihop med min fru. Att vi har bestämt oss för att det inte ska bli några mer kalhyggen på våran skogsfastighet då. Det här beståndet är 9500 år, någonstans där i kring. Så det är ju planterat av min morfar. Någon gång när han var tonåring. Och jag har ju hittat taggtråd i kanterna här. Så det har antagligen varit öppen mark innan dess då. Vilket också är intressant. Då kan man börja fundera på huruvida detta är en skogsmark. Eller huruvida detta är en betesmark. Men nu har jag ju bestämt för att detta ska fortsätta att vara en skogsmark. Så jag vill behålla en skogskänsla. Sen ser man ju här det extremt öppet. Det här är en stormlucka vi har här framme från Gudrun. Man har även varit inne och gallrat i det här beståndet. Åtminstone en gång, kanske till och med 2 gånger. Så att jag har en körgång in här, om man säger, för stora skogsmaskiner. Och det har börjat komma lite föryngring i denna luckan. Men inte särskilt mycket. Vilket har förvånat mig, för att den här luckan är egentligen oförändrad. Jag har tagit 3 träd ner emot mosskanten där. Och jag har tagit 3 träd där borta. Här har inte jag tagit någonting. Utan den här luckan var redan sen innan. Och nu har vi gått och dragit ihop ris. Så att den föryngringen som har kommit upp har kommit fram igen. Och här kommer både tall och gran. Men det har ju inte skjutit på med någon jättefart. Gudrun var ju ändå 15-20 år sedan liksom. Och sen har jag fortsatt ner där. Och där var det ju mer homogent, om man säger. Det är ju glest mellan stammarna, men det är så man har valt att gallra då. Och jag har plockat ut de allra största. Och det ska bli intressant att se nu om det extra ljusinsläppet kommer att göra att det kommer upp mer planter där nere. För även om det var lite, jag önskar att det hade varit fler planter här uppe i den här luckan som var. Men där nere är det nästan inga planter. Eller det sitter i små klungor lite här och var då. Men nu såklart när jag har tagit bort de största planterna, eller största träden. Då kommer ju, det gör ju störst påverkan på ljuset ner till marken också. Så att de där planterna som finns under blåbärsriset eller i mossan som är supersmå, de kommer ju få ljus nu och börja växa. Förvånansvärt mycket tall.
som kommer runt om in emellan här. De ska ju kräva ganska öppen mark, men just här på den här höjden så kommer de ändå. Ser vi som den här granen då har ju ett ganska ordentligt toppskott på en 22-23 cm och det växte den ju förra året då. Men tittar vi på en annan liten rackare precis bredvid, och nu är det väl detta, två stycken här då, så går ju inte det någon vidare fartigt där då. Och tittar man ut i kanterna här så tror vi hade någon, så det var det liksom inget toppskott alls liksom. Så det är väldigt, väldigt ljusberoende, vilket inte alls konstigt. Det är lustigt, jag odlar grönsaker till vardags annars. Och där har det blivit så supertydligt vad som händer när ett träd står och skuggar min odling. Och jag får exakt samma effekt här egentligen. Så att det behövs ju ljus för att det ska liksom börja växa. Men det händer ju också någonting nere vid rötterna som gör att en skogsmark fungerar bra då. Och det är där jag tror att jag har den största vinsten i att behålla just att det är en skogsmark och att inte tillfälligt genom en kalavverkning faktiskt göra om det till en gräsmark och sen försöka föröka upp skog på den marken igen då. Här bibehåller jag de funktionerna som finns i jorden för att producera virke och för att träd ska trivas. Och det är ju träd jag vill ska trivas på den här marken, och då tror jag att de här träden jag har runt omkring ändå, trots att de stjäl både energi och ljus, kommer hjälpa de här till att bli stora, stora träd någon gång i framtiden. Vi har ju bott i 17 år på den här gården och vi har ju inte varit här och grejat överhuvudtaget. Nu när jag tittar på årsringarna så kommer jag kunna göra ett lika stort uttag igen om 15 år. För då har de träden som är 30 cm i brösthöjd idag blivit 40 cm. Så då har jag nya träd att skörda på den här skogsmarken då. Och då kommer väl en sån här ligga på en 15 cm i brösthöjd och stuckit iväg på höjden. Men han har ju inget värde, det är inget virkesvärde i den än. Men det är det ju inte i planteringen som är där borta heller. Så fokuset med plockhuggning och den här typen av skogsbruk är ju att man lite släpper de här smårackarna och litar på att de växer bra själva. Jag kan ju kolla här. Nu skulle jag ha haft klaven egentligen, men ja. Det här är ju ett sånt träd då som är 30 cm. Så det här kommer ju när jag går in här om 15 år att vara 40 cm. Om det fortsätter att växa som det har gjort hittills. Men sannolikt så kommer det ju växa lite bättre med tanke på att jag har tagit bort ganska så många dominanter då. De 29 jag har huggit ner. Den energin kommer ju gå till de träden som är kvar. Så att generellt sett så kommer väl de som är stora träd nu att växa lite snabbare än vad de gjorde innan jag högg ner de allra största då. Och här är ju ett litet intressant. Vi kan ju bara ta som ett, nu har jag inte kontrollmätt här innan. Men här är detta 30 cm. Och så här bakom så står det ett till som man lite kan tycka borde vara ungefär lika stort, för det är ju liksom inte trångt. Men här är vi nere på 25 då. Om det gör halva volymen, om det här hade varit 20, så det gör det väl kanske ändå 30% på virkesvolymen i det här trädet jämfört med det. Och för att det här ska växa i kapp det, så är det bara 7 år. Och då har jag fått 30% volymökning på de 7 åren då. Det är ett annat tänk i helt och hållet. Jag tittar väldigt lite. Nu är det ju beståndsindelat ändå, eftersom det är skött så tidigare. Så man har ju olika skiften med ganska raka linjer emellan. Men från mig och framåt, så länge jag håller på i alla fall, så blir ju skogsbruket mer individanpassat träd för träd. Och sen kan man väl tycka att det blir lite duttigt och sånt, men jag är ju en självverksam skogsägare. Jag
har det här trädet stått och växt här i 95 år så kan jag lägga en eftermiddag på att gå och klava och snitsla upp de träden jag kan ta innan jag hugger ner dem. Jag har råd med det om man ser det ur ett skogligt perspektiv. Ska man räkna sin timpeng och sätta upp den som en timpeng på en som har skogsarbete som sin heltidssyssla, så kan man ju tycka att det är förkastligt att gå runt i ett sånt här skifte och snitsla träd innan man börjar hugga. Där har jag fällt 3 träd över den tallen. Mer eller mindre. Men den har klarat sig. Sen har jag säkert mosat en del småplanter också. Men när man går och drar ihop riset efteråt och lägger ut i där jag har kört, så är det förvånansvärt många planter som klarar sig. Och det där är ju också en grej man behöver komma över, tror jag. För vi som skogsägare idag, vi jobbar ju nästan bara med små träd. Känns det som. För det är oftast där man är självverksam, i röjning och kanske en första gallring, och plantering är det många som gör som vill vara självverksamma i skogen och så vidare, eller äger lite skog. Så vi är väldigt måna om de här små träden, så det tar ju emot om man vill ju nästan göra en, jag tar den emot vinden för att inte slå ner det här lilla trädet. Men imorgon kan det ju komma en älg och ta toppen på den lika gärna. Och det jag märkte här var ju liksom att fäll dina stora träd. Det kommer finnas planter kvar efter du är färdig ändå. Man kan inte gå och sikta förbi dem. Föryngring kommer. Det är ingenting man behöver oroa sig för. Och finns det mycket planter? Visst, någon blir kanske mos. Men bredvid den står det garanterat en till. Det är i regel några frön som hamnar på samma ställe. Och är det gynnsamt så gror mer än ett frö. Så det är... Det har varit också väldigt lärorikt, för det var mycket planter här och jag tycker fortfarande det är ganska mycket planter som står in emellan här. Och nu är det lite svårt att se när det har kommit snö, men både gran och tall kommer här. Vet inte riktigt hur gammal denna planteringen är, men jag vill minnas att jag var med och gjorde den på andra sidan bäcken. Och jag tror detta gjordes samtidigt. Och då var jag kanske 7-8 år, så att säga att det är 40 år sedan. Den här planteringen gjordes då. Och man har ju den skogen man har. Så jag står ju även med såna här bestånd. Och det var mycket det här vi diskuterade på den här skogskursen. Vad gör man här? Och här har vi ju en del träd som har liksom stått lite mer gynnsamt och fått ner någon rot någonstans. Och ligger på en 15 centimeter. Och med den erfarenheten jag har tittat nu på det klena virket som jag har där ute, så har jag väldigt virkesvärde. Ja, det var jädra krokig också. Men om den hade varit rak så hade jag väl haft en virkesvärde här på kanske 60-70 kronor kanske. Någonstans där. Nu hade jag inte kunnat sälja den som timmer, men rotstocken hade ju kunnat gå i timmer, så hade resten gått i massaveden då. Och tittar man då på majoriteten av träd i ett sånt här bestånd som är mer åt det hållet, så kan man ju räkna ut att där har jag kanske en femma liksom. Och utifrån mitt skogsägarperspektiv, jag har 28 hektar skog, det är ingen stor skogsfastighet. Men jag ska lägga 1-2 veckor manuellt skogsarbete varje år. Det är lite svårt att motivera sig till att ta de här då. Och gå in och göra en första gallring. Samtidigt då, om man tar det från trakthyggesbrukets lära, så kommer ju allt annat börja växa snabbare om jag går in här och grejar. Men jag är kluven. De här träden kanske står och dör. För att de förlorar racet upp mot ljuset. Ja, då förlorar jag en femma. Sen kan då en del säga, ja, men om du står och dör i skogen då får du barkborre. Ja, det är också en risk då. Så det är det som gör det så himla svårt att uttala sig om skog. Det är så mycket om och men kring vilken typ av skogsbruk du bedriver. Du har en massa ekologiska system som är så komplexa så de begriper vi inte överhuvudtaget egentligen.
Och sen så har du din personliga förutsättning som styr. Hur mycket tid har du? Hur inställd är du på att jobba manuellt kontra ska du leja in resurser? Det kanske har det allra största betydelsen många gånger. Så det är väldigt lätt att tro att man vet. Men om man, och det kan man göra om man tar saker och ting ur sitt sammanhang. Men vad är det för vits med att göra det? Det är ju i sammanhanget det har betydelse vad man gör. Och här är ju liksom, jag skulle ju vilja att denna skogsmarken kunde ge, eller skulle sett helt annorlunda ut såklart. Men det är inte en skogsmark som jag prioriterar på mitt innehav som det är nu. Med tanke på att virkesvärdet på det och kontrainsatsen är för dålig. Och jag är den enda arbetsresursen. Och vi har lån på skogen. Räntorna gick upp nu från 1,5 till 5%. Det påverkar också vilket typ av uttag jag måste göra från min skog då. Här är ju helt dött. Ja, i kanten är det ju lite grönt. Det kommer ju lite blåbärsris kan man ju se. Men längre in här är det liksom bara en brun barrmatta. Och ser man utifrån ett ekosystemperspektiv, oavsett vad det är för mark, så tror jag ju inte den här jorden levererar bra eller mår så bra. Med tanke på att ingen ljus når jorden. Det når träden och träden samarbetar med ett gäng bakterier och framförallt svampar. Men blåbärsriset har ju ingen chans här inne och den samarbetar ju med andra arter. Så där tappar man ju liksom i den här robustheten vi behöver ha i våra jordar. Helt klart, den artmångfalden är ju uppenbart lägre här. Vilket ger en sämre både resiliens och möjlighet till liv och växtkraft. Så det, men man har den skog man har. Problemet jag har med detta är liksom att om jag går in och röjer. Jag tror jag skulle kunna röja och välja ut stammar hyggligt rätt här i alla fall så att det börjar sätta fart. Men hur ska jag göra för att få... Jag vill ju inte driva upp det här beståndet och bli likadant som det där ute. Det saknas det ju trots allt en hel del mindre träd i den här grovleken. Här inne vill jag inte ha dem, men där ute hade jag ju velat ha dem för då hade jag haft den här kontinuitetsskogen. Men det är väldigt lätt hänt att man börjar liksom sköta den här skogen. Så vips ser den ju ut som där ute och du har inga småträd här heller. Det är inte enkelt. Det finns ju en princip som jag fick en snabb genomgång på. Då väljer man ut ett träd som man tror kommer bli ett bra timmerträd, så säger att vi väljer ut det här. Det här kommer bli ett framtida timmerträd, säger vi. Rakt och fint. Då kollar man i en radie på 5 meter. Efter andra jämnstora träd som då konkurrerar med det här timmerträdet. Och då skulle jag ju säga i det här fallet att där har du en grupp med 3 relativt stora träd, varav en sne och dan. De 3 hugger man ut då. Men det här trädet, det ligger så långt efter så det får stå kvar. Det också. Och det är ju ett sätt kanske. Jag har aldrig provat det, men det, om man hinner med att gå in i ett sånt här bestånd så tycker jag det känns som en ganska klok idé liksom. För då hugger du i alla fall inte de allra minsta. Så du får ju någonting för dem. Går du in och bara tar de allra minsta så bryr du ju antagligen inte in om att ta ut dem en gång. Så på det här viset så känns det väl ganska klokt. Plus att du kanske då ger ett sånt här träd en riktigt bra möjlighet att växa till sig. Nu är det på 17 cm ungefär. Plockar du bort de här konkurrerande dominanterna runt det här trädet så tror jag det kommer sätta fart som bara den. För det här trädet som inte har mycket till krona kommer att få ljus när de 3 som konkurrerar försvinner. Plus att jag då plockar ut 3 som har en någorlunda volym. Den här skogen hör ju till gården vi bor på och har hört till den gården sedan 1600-talet. Sen har den ju förändrats i yta och det har ju styckats ifrån och blivit mindre skiften. Men mina föräldrars gård var ju 80-90 hektar någonstans, inklusive den gården vi bor på. Och sen köpte vi själva jordbruksenheten på 12 hektar 2006. Och sen 2017 så ville mamma och pappa inte sköta om skogen mer utan de ville göra klart liksom.
ett eventuellt övertagande. Och då var det egentligen bara jag som var intresserad. Mina systrar hade inget intresse av skogen. Och då blev det att vi köpte ungefär en tredjedel. Och det var vad vi ansåg oss ha råd med. Jag var inte supersugen då. Vi hade små barn och jag var inte jättesugen på att liksom skaffa mer ansvar. Men jag ville heller inte ångra mig sen. Det var mycket det som vägde in då. Från det här lilla skiftet på 0,6 hektar så har jag huggit ner 29 stycken träd. Och det är vad vi ser här. Det här är timmerdelen. Det här är grovt timmer som går upp eller ner till då 20 cm i topp. Och sen ska det helst inte vara mer än 44, för då blir det övergrovt. Så att jag ligger någonstans där i den här mellan 20 och 40 cm. I rot lite grövre. Där har jag ju klentimmer. Om man räknar effektiv tid, både huggning och utkörning, så har jag lagt 33 timmar. Lite drygt. Jag har jobbat i min takt. Jag har ju djuren och gården att sköta i övrigt och vi har barn som ska skjutsas och sådär. Så jag har jobbat 3-4 timmar om dagen. Från det att jag går ut ifrån köksdörren tar det kanske 10 minuter tills jag är här nere med traktorn. Så jag har jobbat väldigt korta dagar. Och sen har vi haft en kanonbra vinter med varit minusgrader och hårt i backen jättelänge. Jag minns ju inte när det var så här mycket vinter senast. Så det är ju perfekt för mig då. Och jag har för skojs skull klavat varje stock och bokfört. Jag vet den ungefärliga volymen på varje stock. Så jag har också kunnat räkna ut ett ungefärligt virkesvärde och en ungefärlig timpeng då. Beroende på hur man ser det, helt okej. Okay. Jag tror det kommer landa någonstans på 800-900 kronor i timmen. Jag tycker att det är en väldigt bra timpeng. Sen kan man ju resonera liksom, ja men är det bra förutsatt att jag har skött en skog? Inte jag, men att skogen har skötts av någon i 95 år kan man ju fundera på. Med tanke på hur lite tid jag har lagt in så har jag bra betalt på att hugga på det här sättet. Det jag känner är viktigt då. Jag tittar på skogen från flera vinklar, men rent ekonomiskt och tidsmässigt så är det här det bästa sättet att sköta skogen på för mig, känner jag. Sen sa ju inköparen som var här och kollade för häromdagen, han sa att det inte ofta man ser den här kvaliteten i skogarna här omkring. Det är ju enormt tätvuxet och inte särdeles kvistigt heller. Sen är det jäkligt intressant det här med att man får. Jag har ju inte levt så länge, liksom. Född 77. Man förhåller sig så jäkla mycket till att det här är så jävla tydligt en skogsmark. Men så tänker jag när morfar gick här, då var detta betesmark. Och det var lika naturligt för honom som att det är naturligt för mig att det är skogsmark. Han sa ju när vi gick runt här, inköparen, att jag har tittat lite på fastigheten, sa han. Du har nog en tillväxt på din fastighet på ungefär 200 kubik om året. Du bör nog se till att hugga 100 kubik åtminstone så att skogen inte växer ifrån dig. Här är det 30 kubik. Så jag borde hugga 3 gånger så mycket, tycker han då. Utifrån att skogen inte ska växa ifrån mig. Det är jättekonstigt. Jag har så svårt att förstå det här liksom, för jag lämnar ju bara över ett ännu mer virke till nästa generation. Eller till någon mer skogsbrukare. Hur skulle man, om man drev ett annat typ av företag, sen att liksom, jag måste hålla nere mina tillgångar här. Det får inte gå för bra. För då springer företaget ifrån mig ekonomiskt. För värdet här, när det ligger så här, är ju detsamma som när det står så där. När det får sjunka in så blir det där påståendet jättekonstigt. Jag fattar inte liksom. Jag förstår vad han menar, men jag fattar ändå inte liksom. Här gjorde jag ett exempel på en stock som var 37 cm. Som jag bara tog ifrån listan. Nu är detta, men det är ungefär den. Man får inte ta med barken och så. Det är lite klenare än den. Då skulle jag kunna, nu blir det ju jättemycket skövel då, men då testar jag att lägga in då och såga 45-145 regelvirke. Och då skulle jag kunna få ut 8 stycken sådana av den. Om det här hade varit toppmåttet också får vi väl tillägga. Nu ligger det i rotändan ut då. 8 stycken. Och skulle jag då ta byggmaxpriser så hade det genererat värde på 1762 kronor. Nu säljer jag den här till en sågverk och då är samma stock har ett värde på ungefär 530 kronor. Så det finns 1200 kronor
och spela med där för att sälja detta som en träråvara istället då. Och jag har ju ett litet solosåg. Men frågan är om det finns efterfrågan på lokalt virke. Om vi gör en ny film om 10 år så kanske det är det handlar om. För det är ju jättespännande. Men jag ser ju gärna att jag delar med mig av det här till någon annan som också vill verka för den lokala. Jag behöver ju inte göra allting själv. Men det visar ju på att det liksom... Vi har ju nått en punkt där den stora virkesindustrin på samma sätt som livsmedelsindustrin har blivit ganska kostsam. Och både virket eller maten har blivit så pass dyrt i industrins så att vi har blivit konkurrenskraftiga igen att jobba småskaligt. Men jag tror folk inte tror det. Eller man är liksom bara inställd på att det går inte. Men på ett sånt här exempel så gör det ju det liksom. Jag tycker det har varit lönt att hugga det här manuellt. Tror jag att jag skulle kunna hitta någon lokalt som skulle tycka det var värt att såga upp den stocken för 1000 spänn liksom. Här i byn då. Det finns ju en del såg kvar liksom. Så sågar han upp den. Och så finns det då en tredje person i byn som ska bygga något. Ett växthus kanske. Och vill köpa lokalt producerat virke och förstår att det här virket med de här årsringarna är så mycket mer värt än det jag betalar på Byggmax. Men han betalar inte mer än på Byggmax. Men han har en nöjd skogsägare som har fått betalt. Han har en nöjd sågverksägare som har fått betalt i bygden. Plus att han har fått ett, hur nu säger han hela tiden, men det kan ju vara hon också, har fått en utomordentlig råvara liksom. Egentligen bara om vi bara vill så finns det där liksom. Och frågan är hur många stockar behöver du såga på en dag för att känna att du får så du klarar dig. För det är också ett mindset i det här. Det handlar inte om att få ut så mycket som möjligt utan ta ut det man behöver. Så tänker jag i alla fall jag. Annars hade jag ju huggt de här 100 metrarna kanske. Och svurit för att jag inte hade hunnit hugga lite till. Men så kom våren. Men nu har jag bestämt mig för att det här är good enough i år. Liksom. Vi är nöjda med det här uttaget för den här gången. Liksom. Och med lite mer sånt tänk så kan vi göra det utan att bli fattiga på kuppen. Men kanske inte jobba lika mycket. Och det är väl... Där man behöver liksom få lov att sjunka in lite. Så nu får vi se vad framtiden ger. Vad gäller det?